Nej, det känns jätteskönt. Man börjar bli lite spänd för imorgon nu, så att, nej, men det är jätteskönt och kul att vara på plats efter en skön flygresa. Var kom ni in ifrån då? Eller vart har du varit? Finland och Chicago. Flyget från Chicago blev lite sent in, 2,5 timmar, så att det blev en lång resa. Och innan det, hemma och träna? Hemma och träna och ner i Ängelholm och kört med Rögle ett litet tag också. Hörru du, vart kommer du att gå i draften då? Oklart, men jag är första runda i alla fall. Det tror jag garanterat. Men man får se, man vet aldrig vad de andra tänker. Det var mitt tankesätt i alla fall. Men vi får se. Vad kan du säga lite om Rasmus då? Och hypen och hysterin kring honom? Nej, men det är ju galet. Det såg vi bara när vi var på Combine i Buffalo. Vi gick ut och käkade en dag liksom, och folket som satt runt omkring, de tog upp telefonerna direkt och började googla upp han, och så att de verkligen var helt hundra på att det var han. Och det var ju ett antal folk som gjorde det, ska jag säga. Så att, det var inte mycket lugn och ro för han var utanför hotellet. Så att, den hypen har han ju fått på grund av en anledning också. Så att, ja, den är stor. Vad har du mer för förhoppningar på den här helgen då? Nej, men det är väl bara att det ska bli väldigt roligt. Som sagt, bli draftad, det är någonting som är väldigt stort för en hockeyspelare. Så att bara få vara med om det ska bli otroligt roligt med alla nära och kära som man har också. Ser du lite på landslagssäsongen som kommer då? Jag tror att du varit uttagen i första truppen här nu till Canada. Det var jättekul som sagt. JVM är ett stort mål som man alltid har haft och man har alltid följt JVM. Det är en grej man alltid har velat göra, så att få vara med nu på första turneringen i ett litet delmål. Så att det gäller bara att spela bra, så hoppas man på att man får komma med i sluttruppen där också vid jul. En svensk som kan överraska, så tror jag faktiskt att det är Jonathan Berggren, tror jag, lite grann. Nu har han ju fått mer och mer snack om han i alla fall nu på slutet, men jag tror att han kan gå mycket högre än vad jag förväntar sig. Är du trött? Ja. Vaknade mitt alarm för 25 timmar sedan, så att nu börjar man bli lite småtrött. Så att, ja.